går. Och SVTs nyhetsprogram har verkligen sett olika ut från den tiden då man började sända tv-nyheter fram till idag. Och hur ett nyhetsprogram ser ut, det påverkas ju av en rad andra saker, såsom grafik och musik. Vi är i TV-huset i Stockholm, för det är inne i Studio 5 som SVT huserar nästan alla nyhetsprogram i en och samma dekor. Och idag ska du få följa med bakom kulisserna på deras nya supermoderna nyhetsscenografi, skapad bland annat av han vi ska träffa nu, Niklas Wollheim och hans team. Sådär, då är vi inne i Studio 5 i TV-huset i den nya nyhetsstudion helt enkelt. Här finns ju flera olika spelplatser och flera olika program. Den här desken används av Rapportgänget. Så här sänds det nyheter klockan 16 och 19.30 och möjligen också senare på kvällen. Fortsätter vi så kommer vi in och kommer över till Aktuellts ståspelplats. Här görs det ju debatter, intervjuer mellan programledare och två gäster som kanske har olika åsikter och debatterar, duellerar helt enkelt. Och har du möjlighet att på skärmen bakom lägga upp grafik och information och bilder som hänger ihop med det ämnet som man pratar om. Här är den största desken. Här sitter både Aktuellt och Sporten och Sportspegeln, Sportnytt sitter den här desken. Här finns plats för två programledare, två gäster på ena sidan och en gäst på andra sidan. Så man kan intervjua framförallt kanske egna reportrar eller egna experter och liknande. Så kommer vi bort till en spelplats som nu används av Kulturen. De har en eget litet bord där de kan lägga manus från sig, drickglas och liknande. Och även kunna intervjua kanske kronikörer eller recensenter eller gäster och liknande. Och bakom mig här så är det den kanske lite roligaste grejen i studion. Den här pelaren som jag fick inspiration till när jag var ute på en resa i Asien. Det är populärt och nu har det ju spridit sig till även till affärer och liknande. Men den är lite unik för det här projektet så att säga. Du, varför ändrar man nyhetsscenografi nu på SVT? Man kan säga att den gamla närmar sig 10-årsstrecket. Och 10 är nu en ganska lång tid för en nyhetsscenografi. Så att den börjar bli outdated. Saker börjar gå sönder. Det har kommit ny teknik som man gärna vill utnyttja. Men önskemålet var ju en superflexibel deka. Som skulle kunna utnyttjas av väldigt många olika program. Det var förutsättningen. Inspirationen kom lite grann från en valscenografi som vi gjorde för 2018 till valet. Var det som hade två våningar? Ja, fast den andra dekoren där utfrågningen var liknande. Det var där som jag tror att många hajade till. Och så där, men det där skulle kunna vara en bra grund till en nyhetsdekor. Har du några tankar och funderingar på varför man frågade just dig då? Jag tror att det har med att jag jobbade med valet att göra. Så nu har jag jobbat mycket med nyheter på SVT. Jag har gjort flera nyhetsscenografier här. Så att jag tror att det var en anledning. Mm. Och du låg också bakom den som skrotades här nu nyligen? Ja. Ja. Det är ju en väldig skillnad. Vi har inte mycket mer budget än vad det är sist. Men vi kan ändå ha kanske 4-5 gånger mer ledväg till exempel. Mm. Den här är ju mycket, mycket ljusare i sitt intryck. Den andra var lite mörkare. Mm. Så att det är mycket skillnad. Precis, på tal om budget. Vad kostar ett sånt här bygge? Vet man det? Jag vet inte det. Jag vet inte det. Men jag kan ju se på LED-priserna att de har ju verkligen sjunkit. Den här scenografin ska ju också matcha då med både grafik och även musik. Ja. Hur har det arbetet sett ut?
Jag jobbar väldigt mycket, eller min kollega har jobbat väldigt mycket med grafikerna på SVTs grafikavdelning. Så verkligen jobbat superintimt, och de har fått mina datamodeller. De har kunnat lägga in sin grafik i den och testa den. Så det har varit ett som i alla sådana här stora grejer, ett teamwork. Och du är nöjd med de andra delarna också, hur det blev? Ja, jag tycker det är jättefint, och nu ligger ju en supersnygg bakgrundsbild uppe just nu som kommer att vara en grund i Aktuellt, tror jag. Vad är det här för bild? Det här tror jag är en komposition av lite olika städer, men det är nog till stor del Stockholm. Ja. Finns det några andra så här roliga finesser eller hemligheter kring den här scenografin som du liksom gillar särskilt? Ja, vi hade ju inte pengar till så mycket LED som jag hade önskat. Det är väldigt mycket LED. Ja, det var ännu mer. Ja, det skulle varit bra med mer. Men om du kikar här borta till exempel, där tar ju dekoren slut. Ja, just det. Ja. Och då har vi fuskat till en liten en vägg bakom som med ett indirekt belysning kan ändra lite färg som gör att det inte blir så påtagligt när leden tar slut. Och samma om du kikar åt andra hållet, så är det liksom en glipa där. Tänkt glipa. Det ska inte vara ett slutet rum, utan det ska öppna upp. Där har vi också stoppat in ett dekorelement som man inte ska tänka på, men hade det varit helt svart så hade man nog reagerat på det, tror jag. Men det är lite fattigt. Ni skulle vilja ha LED här. Man blir ju aldrig nöjd. Men vi har i princip 270 graders dekor. Och det var ju kravet och önskemålet. Ja, men det är ju himla fint alltså. Har du tittat någonting på konkurrenter och så här, TV4-nyheterna eller vad de har gjort? De har ju ändrat sin, inte jättenyligen, men ganska fint. Det blir stort och nytt och ljust. Jag har tittat mycket på fransk TV2, som är väldigt, väldigt fancy, väldigt avancerad, väldigt snyggt. Den har varit någonting som jag haft i bakhuvudet. Men sen är det klart, man tittar ju verkligen runt och kikar på vad andra har, fördelar med dem och nackdelar och liknande. Så det är svårt att peka ut någon särskild studie. Den franska är ju väldigt läcker. Har du varit där och tittat? Tyvärr inte. Niklas, finns det några liksom no-nos, sånt som man inte kan ha i en nyhetsscenografi för att det skulle liksom förta seriositet eller annat? Vad kan en nyhetsscenografi inte innehålla? Jag skulle säga att man ska nu undvika element som har med nöje att göra. Till exempel hejsrök, alltså någon sorts dis i studion, tror jag inte är så bra. Man vill ha klara, tydliga, krispiga bilder. Rörligt ljus skulle jag också vara försiktig med. Det vill säga de här viftlamporna som man ser på Melodifestivalen liknande. Men blanka golv går bra. Ja, men blanka golv är ju också skapar också en volym och en rymd, så att säga, en spegling. Så att, i varje fall ska det vara rena golvet. Mm. Jag tror det ska vara rent, det ska liksom se anständigt ut, så man ska skapa ett förtroende. Mm. Det är viktigt. Och fanns det någonting som inte riktigt blev som du hade önskat eller tänkt dig då från början? Nej, jag kan säga att jag tycker att allting har blivit precis som vi hade planerat faktiskt. Det måste jag säga. Det är fantastiskt. Ja. Niklas, tack så mycket för att du tog med TV-fabrikens tittare här i er nya fina nyhetsstudio. Tack för att ni ville komma in.